Det jag får veta i uppgiften, det är det att det mänskliga örat kan uppfatta ljudfrekvenser upp till 20 kHz, det vill säga 2,0 gånger 10 upphöjt till 4 Hz. Och så sen var frågan, en fladdermus kan sända ut ljud som har en våglängd på 3 millimeter, det vill säga 3 gånger 10 upphöjt till minus 3. Det ska stå en nolla här efter, 3,0 gånger 10 upphöjt till minus 3. Och så får jag veta det att ljudhastigheten i luft är 340 meter per sekund. Och för att kunna jämföra och svara på det här så måste jag räkna om. Och det är lättast att räkna om fladdermusens våglängd till en frekvens, eftersom att jag vet det att hastighet är alltid detsamma som frekvens multiplicerat med våglängd. Det här gör att om jag vet våglängden och jag vet utbredningshastigheten så kan jag beräkna frekvensen genom att ta hastigheten dividerat med våglängd. Och hastigheten var 340 och våglängden var 3,0 gånger 10 upphöjt till minus 3. Och när jag slår det här på miniräknaren så får jag det här till 1. 1, 3, 3, 3, 3. Det vill säga 1,1 gånger 10 upphöjt till 1, 2, 3, 4, 5. 5 Hz. Och det här då, 1,1 gånger 10 upphöjt till 5 Hz, det är betydligt större frekvens än den högsta som mänskliga örat kan uppfatta. Så svar nej. Människan kan ej höra ljudet. Det har för hög frekvens.